Vänta på honom, du behöver inte gå på så mycket. Vänta på honom, stressa honom, stressa honom. Få honom att reagera. Är han kring? Vårt slag, när han går in. Vänta på honom, stressa honom, stressa honom, stressa. Tack, tack. Tajma in den. Nära, nära. Där ja. Stressa honom! Stressa honom!
doesn't win.